Jag tycker att vi har varit en röst som konsekvent har ställt frågan var är kvinnorna? Det här med kvinnofred och säkerhet är ett tema som alla känner igen oss för. De vet att vi driver den frågan. Vi har fört in klimat och säkerhet, det är sambandet. Hur faktiskt brist på vatten och mat och det faktum att man förlorar land på grund av temperaturhöjningar, att det också leder till konflikter eller driver konflikter. Vi har verkligen stått upp för folkrätten, alltid se till att vi ska basera våra handlingar på folkrätten. Och vi har, tycker jag, varit en tydlig röst också i det som är viktiga frågor för oss i Mellanöstern. Vi har fört upp frågan om Jemen och Rohingya-folkets ställning också på dagordningen. Och jag tror att vi har vunnit stor respekt och stort förtroende hos våra kamrater också i säkerhetsrådet. Vilka konkreta avtryck ser du att Sverige lämnar efter sig? Ja, vi gör det på det här. Till exempel kan vi mäta att nu under förra året så i samtliga ordförandeskapsuttalanden från säkerhetsrådet så fanns kvinnors roll nämnd. Så att vi kan verkligen också se det i konkreta resultat och i alla resolutioner och så är det här nu ett tydligt språk och ett tydligt omnämnande. Och var det som du trodde att det skulle vara att Sverige var med i medlemskap i FNs säkerhetsråd eller hur var förväntningarna? Ja, det finns ju några kvar som var med förra gången och de kan vi säga att det är klart de känner igen mycket, men det framförallt så lär man sig en sak, man måste ha beredskap också för det oväntade. Men ingen trodde att Gambia skulle hamna på säkerhetsrådets dagordning ens. Och det blev den första krisen som man fick hantera. Och då handlar det ju om, ja, hur gör man det då? Hur kan man använda sig demokratiska, diplomatiska verktyg för att lösa det? Och kan man komma samman och arbeta också med regionala organisationer? Och det blev ett exempel på det, när det verkligen fungerade. Så att, jag tror att också ha lite utrymme för det oväntade, det är nog en lärdom så här långt. Och ett halvår kvar nu och en månad väntar som ordförande. Hur ser möjligheterna ut för att kunna påverka rådets arbete den sista tiden? Ja, jag tror att det är gott och det är ju det därför att vi har trovärdighet i de här frågorna. Vi jobbar med barn i väpnad konflikt. Det blir tyvärr fler barnsoldater som värvas runt om i världen och det är väldigt illa. Och vi skulle gärna se att vi kan åstadkomma en resolution om detta där FNs säkerhetsråd verkligen säger ifrån. Det här måste vi stoppa och vända på den utvecklingen. Det andra är just kvinnofred och säkerhet igen och då kommer jag att komma till säkerhetsrådet från en resa i Afrika tillsammans med Amina Mohammed. Och det kommer att bli, vi kommer att ha med oss tror jag mycket användbart också för den diskussionen. Och för det tredje så kommer det att bli ett högnivåmöte om klimat och säkerhet. Det är liksom det nya där alla inser att det här är en jättestor fråga och en väldigt allvarlig utveckling som vi ser. Och då gäller det också att hitta system för hur ska man rapportera från fält, hur ska säkerhetsrådet kunna förstå vad det är som pågår.